On camera. I helvete, ja. Jo då. Satan. Ja, nu kommer han, Oj, herregud. Ja, han kommer komma förbi nu då. Ja, då. Hade det varit fel, va? Du har knäppet med mig. Ja. Fuglar i kaffen. Astå, ta han. Ja, visst ta han. Ja, det är flott. Detta då? Helvete! Satan. Slå! Nej, du får fan köra till. Ska försöka hur det går till sikta. Oj, helvete! Ja, nästan. Det är nära nog. Ja, det är nära nog. Fy fan, det är bra. Ett slag. Ja. Nydlig. Mhm. I satan svarte! Okay.